Frida har jag känt sen hon inte visste det själv. Hon har sprungit runt mina ben när jag jobbat med hans mamma. Faktiskt. Så jag vet inte hur gammal du var när du såg det sist. Så jag har följt dig på avstånd. Plötsligt är du stor och gör en massa saker. Och plötsligt är du ensamstående mamma. Självstående faktiskt. Självstående? Vem har hittat på det? Alltså jag började säga det, men jag vet inte. Jag började säga det för att jag reagerade på att alla sa att jag var ensamstående. Ja. Och för första gången i hela mitt liv så känner jag mig inte ensam. Nej. Jag har aldrig varit så lite ensam som jag är nu. Alltså det klingar något sorgligt tycker jag med ensamstående. Jag var helt övertygad om att jag skulle vara kapabel till att ha barn själv. Det har jag aldrig tvekat över. Nej. Som så många av mina kompisar märker att de är att säga, men klarar man det och jag vill ha en medförälder. Jag orkar inte vara förälder hela tiden och så. Men för mig var det tvärtom. Jag har aldrig tvekat över min kapacitet som mamma. Nej, vad aldrig. Ja, det är väl det enda. Det är aldrig jag tvekat över mig själv. Nej. Det här låter extremt drygt. Men jag blir jätteprovocerad när folk säger du är sån jävla hjälte. För att jag har barn själv. Hon bara, hjälte. Nej men alltså, hjälte är ju den som står i 4 dygn utan att äta och dricka och gräver fram folk från ett husras. Eller... Ja. Eller som spör skiten ur någon som spör skiten ur ett barn. Alltså det är en hjälte tycker jag. Ja. Det blir också så här lite löjligt. Men alltså 2 föräldraskap där de är 2. De är ju så svaga individer va. De har ju panik när den ena är borta en vecka. Jag är själv hela veckan med barnet. Ja då blir det också pussiga. Man bara, ja stackare gud vad tungt för dig. Ja och farmor och mormor kunde bara hämta en dag var på skolan. Okej. Okay. Men jag tänker att en självstående familj så blir ungen mer driftig. Jo, men det tror jag. Sen så tror jag, alltså någonstans är det så här. Jag tror att om man är barn till 2 personer så är man ju alltid, alltså man är ju 2 mot 1. Och jag är, det är ju bara han och jag. Men Uno är ju också så här, han är av naturen så här. Jag tänkte på det igår när jag hämtade honom, förrgår när jag hämtade honom i skolan med hans kompis. Så gick Uno ut först och sen så gick hans kompis ut. Men han höll inte upp dörren till mig. Uno höll upp dörren till honom. Och så höll inte han upp dörren. Och då såg Uno det och bara vände och fångade dörren för att inte dörren skulle hamna på mig. Alltså han är sån av naturen. Och om han är törstig, det är väldigt sällan som han säger som de flesta av mina kompisars barn säger. Mamma, jag vill ha vatten. Utan han säger sig, jag är törstig, vill du också ha? Och så går han och hämtar 2 glas vatten. Jag gick ju i skogen och lyssnade på er en timme. Och jag lyssnade på det där programmet för att jag kände att jag ville förstå er. Eftersom jag själv inte har barn och inte haft någon barnlängtan och inte min man heller. Mm. Så var jag så lättad över att jag faktiskt som man inte riktigt kände igen mig. Liksom att för det hade varit jobbigt efter en timmes promenad att upptäcka att man har liksom sopat känslor under mattan ett helt liv. Nej, vi måste köpa ett barnhem. Ja. Fast det som krånglade till det var liksom att när precis när jag stod på trappan på väg in i mitt hus så var det så här, nej, jag kände inte igen mig Frida, inte Silla. Men jag skulle vilja bli morfar. Hur fan ska det gå till? Nu ska vi bara berätta för den här kameran att om ni vill veta mer om Frida och så... Då går ni in på Tinder och där. Går ni på Tinder? Nej, men ni kan också gå in på Silla Holms podd som heter Jag vill ha barn. För den där timmen är faktiskt väldigt fin som ni har tillsammans. Och lyssna på hela. Jag vill inte repetera det samtalet rakt av för att det kändes som en repetition helt enkelt. Utan ja. Jag gick på min nyfikenhet eftersom du för mig är... Inte en hjälte, men du är en gråzon på 2 ben. Och jag tycker ju om självpåhittade människor som hittar på egna världar som fungerar. Mm. Tack för att du gör det, det blir jag glad av. Mm, tack själv. Frida Kock från Hasselvall. Från Hasselkock Kock. Eller vad är det nu? Från kuk. Du vet att jag blev erbjuden jobb som flaffer när jag var i Los Angeles. Så jag visste inte vad det var. Så jag bara säger ja. Sure, yeah. Och så bara förstå det visitkortet. Frida von Kock, flaffer. Nej men... Ja, men det är så underbart att man inte är ensam på jordklotet att ha Tourette. Frida von Kock Hasselvall, vilken kvinna. Missa inte kommande möten med andra spännande människor och glöm inte att prenumerera på min kanal. Man vet aldrig vem som dyker upp. Ha det så bra. Denna eld som kallas kärlek så helt utan gräns. Elden tränger in i hjärtat och värmer och bränns. Plötsligt brinner hela livet.